den är ingen fel på. Vem annars om inte Asp på sin vänsterkant. Oj. Mm. Ska se om han går på mål här också eller om han hittar en lyfter in. Ja, han går på skott och han gör det fint. Han är lurig. Han har ett riktigt bra skott måste jag säga. Ja. Ja. Stoppas av Ekvall men Berggren vinner tillbaka den ut till Nilsson. Vad kan han göra härifrån? Hittar han in? Finns folk i boxen där? Det är Lindgren som skarvar den fint. Där var fint spelat i Nilsson in till Lindgren och reduceringen är ett faktum.